I talföljden 16, 80, 48, 64, A, B, C är varje tal från 48 och framåt lika med medelvärdet av de två tal som står innan. Vilket tal är C? Okay. Vi börjar med att få fram 48 där nu då. Så vi har 16 och därmed 80 genom 2. Och vi hoppas att det är 48. 48 gånger 2 är 96, ja. Och sen vi har 80 och därmed 48. Och vi får hoppas att det dividerar med 2. Vi får hoppas att det är 64. 64 multiplicerat med 2 är 128. Det är sant. Och sen vi har 48. Addera med 64. Dividera med 2. Är lika med. Den får vi A där. Okej. Så har vi. 12. 112. Dividera med 2. Är lika med A. Så har vi. 48 addera med 64. Dividera med 2. Så har vi 56. Så A är 56. Och så kommer vi till 64 addera med 56 genom 2 är lika med B. Så B är vi ska här 56 addera med 64. Då har vi 60. 120 är det. Dividar med 2. Nu är det 56. Alltså A plus B. Dividar med 2. 56 addera med 60. B tänkte vi säga. Dividar med 2. Är lika med C. Så 116. Dividar med 2. 56 addera med 60. Dividera med 2. 58. C är 58.